25 ton tung sprängdörr. Det här är några av de mest skyddade platserna på jorden. Vad skulle en parkeringsplats göra på sån här lista? Iron Mountain. På ytan är Iron Mountain inget mer än ett stort lagringsföretag. Men det har en särskild kronjuvel i sin samling. Bara några mil från Pittsburgh ligger Iron Mountain Vault i Butler County. Det är ett gigantiskt underjordiskt komplex bygge som är byggt i en övergiven kalkstensgruva. Och där finns en helt galen skatt. Inom dess gränser lagrar mäktiga människor och institutioner saker de vill hålla riktigt säkra. Företaget skyddar sina kunders konfidentialitet, alltså privata och hemliga saker. Bill Gates lagrade 27 miljoner fysiska bilderna från Corbys bildkollektionen här. Smithsonian lagrar många av sina skivor i valven. Och andra kunder inkluderar flera filmstudier och naturligtvis regeringen. Det är lätt att se varför Iron Mountain-valvet är en sån massiv hit bland de rika och säkerhetsmedvetna. Det är svårare att komma in i än det vita huset. 2700 människor arbetar i det stora nätverket av vita korridorer som ser ut som att det kommer från en James Bond-film. Valvet har sin egen brandmotor med 5 motorer och 125 massiva välskyddade valv som är konstgjorda, kylda med 10 graders vatten från en underjordisk sjö. Heaven Co. Du har kanske hört talas om Sealand, en liten antiflygplattform från andra världskriget i det internationella vattnet Nordsjön som blev en mikronation år 1967. Tack vare sin laglösa, gråa natur och ganska säkra fysiska läge har Sealand varit ett hem för alla typer av skuggiga operatörer. Allt från piratradiosändare till Pirate Bay och kanske till och med WikiLeaks. Fortfarande kanske den märkligaste operationen som någonsin präglat sitt däck är Heaven Co. Sean Hosting och Ryan Lake grundade Heaven Co. år 2000 för att fungera som en säker fristad för alla typer av dataoperatörer. Att skapa en dataheaven på ett av de svåraste tillgängliga platserna på jorden var ett genidrag som på den tiden hyllades som revolutionerande. Men det var ett problem. Det var faktiskt många problem. Först och främst av det faktum att Sealand alltid varit på extremt skakig laglig grund. Det har inga allierade. Så även om det är väldigt isolerat och väl skyddat av dess avlägsna plats, kunde vilken dåre som helst klättra ombord och tekniskt sett ta över helt fritt. Kanske är det därför Sealand tyst nationaliserade Heaven Co. bara 2 år efter grundandet och flyttade alla sina datahost-tjänster till fastlandet Storbritannien några år senare. ADX Florence. Jag har pratat om denna fängelsetyp tidigare, men den är värd en plats på denna listan med tanke på dens extrema säkerhet. ADX Florence är det tuffaste och säkraste supermaxfängelset i USA. Det är den typ av plats som är skräddarsydd för att hålla extremt farliga fångar. ADX är känd som Alcatraz of the Rookies. Tungt beväpnade patruller och massiva vapentorn tittar på fångarnas varje rörelse och enorma väggar med rakbladstråd. Och det är bara en timme per dag då fångarna får sträcka ut sina fötter. Under de andra 23 timmarna är de allra flesta av dem låsta i sina små 2-4 kvadratmeter stora betongceller. Specifikt
utformade så att det inte kan flytta några möbler eller ens se himlen från fönstret. Allt är designat med kontroll i åtanke. Och det är så effektivt att en före detta ordförande beskriver ADX som liv efter döden och i själva verket mycket värre än döden. Det kanske tråkigaste tricket som ADX drar på sina fångar är det allra första. Det anländer i fängelsebussar eller helikoptrar och tar in det vackra landskapet i Rocky Mountains. Och sedan kommer det in i det konkreta helvetet som blockerar all den skönheten från deras syn. Och inser, det var sista gången det någonsin skulle se sådana scener igen. Bank of England Gold Vault. Denna eleganta, imponerande struktur ligger mitt i Londons Threadneedle Street. Denna byggnad från 1734 har bevakat en betydande del av landets guldtackor i bokstavligen århundraden. Bankbyggnaden kallas Old Lady och det anses vara extremt svårt att bryta sig in i. Att det finns ett populärt talesätt: safe as the Bank of England. Byggnadens väggar är 2,5 meter tjocka. Dess säkerhetsåtgärder är högklassiga och till och med dess nycklar är extremt långa, som naturligtvis används i samband med ultramodern röstaktiveringslåsteknologi. Även om det generellt sett anses omöjligt att komma in utan tillstånd har Bank of England brutits upp en gång. År 1836 fick bankens direktörer ett mystiskt brev som berättade för dem att träffa dess författare i guldtacklerummet på natten. De bestämde sig för att se vad det här handlade om och var oerhört förvånade när författaren lossnade några golvskivor och tillfälligt dök upp genom golvet precis vid den överenskomna timmen. Han var en avloppsarbetare och hade märkt att en viss dränering rann direkt under valvet. Lyckligtvis för bankcheferna använde mannen inte sin kunskap för ondska, utan valde istället att varna dem om denna säkerhetsfråga. Banken belönade mannen med 800 pund, som är ungefär 1 miljon kronor i dagens kontanter. Tamman River och dess 514 kilometer är mestadels föroreningsmässigt vatten och träskigt myrland. Med det geopolitiska läget har gjort det till en av de mest viktigaste välbevakade vattendragarna i världen. Det råkar vara gränsfloden till inte 2 utan 3 länder som inte exakt är kända för sina lättsamma attityder: Nordkorea, Kina och Ryssland. Istället för den vanliga så kallade Tallweg-principen att dra landgränserna vid den djupaste punkten vid gränsfloden har ett antal föredrag, tvister, ägt rum. Det finns en särskild udda sträcka där den kinesiska gränsen sträcker sig som en liten skiva mitt i floden, medan Ryssland och Nordkorea håller stränderna. Så om du skulle simma över, skulle du först gå genom 2 kilometer nordkoreanskt vatten, sedan en 90 meter lång kanal med kinesiskt vatten och sedan komma in i ryskt vatten. Det är ett faktum att många nordkoreaner använder den som en flyktväg från sitt land har gjort det till en av de mest bevakade floderna i världen. Naturligtvis är det fortfarande en av de mindre förstärkta delarna av gränserna mellan Nordkorea och Kina. På grund av att det är så nära är den närmsta kinesiska staden nu en tredjedel koreansktalande. Nordkoreanska tjänstemän försöker bekämpa detta genom att skydda floden ännu mer. Under 2017 förbjöd Pyongyang enligt uppgift alla medborgare för att gå inom 150 meter från floden. Oavsett det faktum att många av dem behöver vatten för saker som tvätt och boende. Bald Lane Car Park. År 2003 publicerade ett vetenskapsmagasin en studie som listade de säkraste platserna i världen. De flesta på listan var vad du kunde förvänta dig. Fort Knox, ungefär som Bank of England fast USA's. Air Force One och andra berömda platser.
Men en plats stack ut. En parkeringsplats i Derby, Storbritannien. Känd som Bald Lane Car Park. Vad skulle en parkeringsplats göra på en sån här lista? Bald Lane Car Park designades av Ken Wigley. En jordbruksingenjör som hade ett chip på axeln från det hans bilfönster krossades och hans stereo stals på en parkeringsplats. Därför designade han Bold Lane för att vara ett mycket fientlig plats för biltjuvar. Den flera våningar höga parkeringen har alla vanliga krusiduller som övervakningskameror, streckkod, biljetter, panikknappar och kontrollerade ingångsdörrar. Men det har också ett mycket smart datorstyrt rörelsesensorsystem som upptäcker om en parkerad bil rör sig. Och om datorn bestämmer att detta inte ska hända går webbplatsen i full låsning. Faktum är att föraren uppmanas specifikt att säkra sin parkeringsplats med en numerisk kod som systemet länkar till sin biljett så att den kan känna igen om föraren har lämnat parkeringsplatsen eller har återvänt till den genom att länka numret med biljetten. Men vad händer om en tjuv bara går in, förstör biljettmaskinen och kör igenom styrportarna efter att du kopplat in din bil i deras system? Wigley tänkte också på det. Fotgängare kan inte få tillgång till parkeringen om de inte har biljetten från när deras bil kom in. The Greenbrier-anläggningen har varit en populär samlingsplats för de rika och berömda sedan slutet av 1700-talet. Dess fina lokaler, den närliggande White Sulphur Springs och den legendariska Old White golfbanan som byggdes år 1914 har alla lockat rika besökare under åren. Men The Greenbrier brukade ha dolda hemligheter. Stavligen. På grund av dess lyx och relativa närhet till Washington DC har regeringen ofta använt den för olika syften. Under andra världskriget höll Greenbrier Axis-diplomater på begäran av statsdepartementet. Sedan konverterades det till ett massivt sjukhus som behandlade över 24 000 soldater under kriget. Och det här var bara en början. År 1958 hyrde regeringen i hemlighet en del av Greenbriers West Virginia Wing och började i hemlighet att bygga en stor bunker under den. En 34 000 kvadratmeter stor nödutflyttningscenter. Det tog 3 år att slutföra och kunde rumma 1100 personer som då blir den hela amerikanska kongressen och den nödpersonal som det tog för att hålla dem vid liv. Den hade en 25 ton tung sprängdörr som dock kunde öppnas med bara 22 kilos tryck. Den hade jättevattentankar, reningsutrustning, ett kraftverk, förklasslig sjukvårdsanläggningar och ett kommunikationsområde för TV och ljudproduktion. Under hela 30 år förblev bunkern en hemlighet. Den uppdaterades ständigt och upprätthölls av en liten grupp av undercover statliga anställda som utgjorde ett litet ljudvisuellt supporttjänstföretag som hette Fortsight Associate. En avgörande punkt för en anläggning som denna är dock att dess plats förblir en hemlighet. Och det gjorde det ju i mer än 3 decennier. Men den 31 maj år 1992 publicerade The Washington Post en artikel som avslöjade anläggningen. Som ett resultat av detta avslutade amerikanska regeringen hyresavtalet med The Green Barrier år 1995. Om du vill besöka kan du få en rundtur i anläggningen. The Swiss Vaults. Schweizarna tillverkar känd choklad, klockor och ost. Men det som verkligen skiljer dem är deras banksystem. En klassisk aspekt av detta är deras ultrasäkra valv. Du har förmodligen sett filmer där en karaktär besöker en schweizisk banks underjordiska valv. Schweiz har ett valv för allt. Det finns hemliga alpina guldstänger där små metalldörrar som leder in i bergstunnlar
som en gång har använts av militären som skyddas av vakter i skottsäkra västar. Företagsförvaltningsbolag erbjuder allt mer konstiga övervakningsvalv under flygplatser och på hypersäkra bergsplatser på grund av att åtkomst måste ske med helikoptrar eller privatplan. Det finns till och med en avvecklad militärbunker där människor kan lagra sina bitcoins som fysiska kryptografiska nycklar. The Mormon Church Secret Vault. Mormonerna, eller The Church of the Latter-day Saints, har ett massivt hemligt valv i Utah. Trots dess avlägsenhet och det faktum att det inte exakt välkomnar okända besökare har det 50 arbetare på plats. De är upptagna med att digitalisera och arkivera sitt material. Det är då den största samlingen av släkthistorieinformation i världen som Utah Mormons har samlat sedan 1930-talet. Vi pratar om 35 miljarder bilder av släktuppgifter. Det mesta är 2,4 miljoner rullar mikrofilm. Anledningen till att platsen är ganska stängd och välskyddad är enkel. Människor förstör saker. Bara dammet från dina blåa jeans kan göra fruktansvärda saker för arkiverat material där. Och att det ska ständigt marschera nyfikna människor genom anläggningen skulle göra det omöjligt att hålla kontroll på. Vatican Secret Archives. Denna storslagna samling av några av de mest intressanta dokument och artefakterna innehåller väldigt viktiga historiska saker. Arkivens huvudsakliga punkt är att hålla påvens officiella pappersarbete och korrespondens tillsammans med andra dokument relaterade till den heliga stolen. Naturligtvis innebär detta att det är fullt av originaldokument som formade historien. Arkiven fortsätter fortfarande att hålla många hemligheter. För det första vägrar Vatikanen att släppa alla dokument som är daterade efter 1939. Det kan kanske betyda att det sitter på något fuffens. Som till exempel att dåvarande påven i hemlighet samarbetade med Hitler. Det finns såklart en hel del teorier om varför man vill hålla någonting hemligt. Men det blir extra intressant år 1939 för att det var då andra världskriget började. Och det här var faktiskt allt för den här videon, så glöm inte att trycka på gilla-knappen om du tyckte det var intressant. Och så får ni inte glömma att prenumerera så ni inte missar kommande videos. Och så får ni ha det bättre än bäst. Hej då!